Hej, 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 hej. Nu ska vi spela Free Ice Cream. Och det är en jättefin gubbe. Det här är något peka-klicka-spel i alla fall. Och en liten tjej, en... Vad händer om jag klickar? Men... Jag kan skutta. Och han är en flaska. Kan jag rulla mig i flaskan? Ja, just det. Åh oh, nej. Åh oh, åh. Oh. Åh oh, hit, fort. Vad lite jag vart. Ja, just ja. Så där brukar jag med prata. Ska jag efter honom? Jag ska fan döda honom. Ja, jag hittar något. Råttgift. Vänta, var det flingor? En råttgift på katt. Arg. Kasta mat på katten. Måste jag verkligen hälla dig? Fucking nasty animal! Måste jag verkligen hälla dig i skålen? Så. Klam chickis. Oj, oj, oj. Oj. Vad fan? Jävla svin. Mm, skyll dig själv. Han fies. Bakom. Hopp, hopp, hopp. No one can see me now. Hugg tvn. Vad söt. Men om jag tar den till källaren. Då händer det ingenting. Okej. Ta nästa. Ta nästa. Ja, det här var ju skitbra. Oj, oj! Kolla in den här. Wiii! Wiii! Okej. Vad är det här för dörr? Låst. Åh, nej! Jag dödade honom. Åh nej! Fly! Han är inte död! Åh, oh, han försvann. Ja! Superbra gjort!